Jag är byggare. Grund och botten är jag snickare, men man kan väl säga att jag är byggare för jag gör allt. Renoverar och bygger hus. Jag målar, facklar och bygger badrum. Jag bygger taken, jag stommar allt. Gjuter, murar. Så därför kallar man byggare och inte snickare. Yxhobbyn började väl kanske för ett par, tre, fyra år sedan när jag började med att jag ville bygga egna vikingayxor. Så. Sen blev jag intresserad av att börja kasta dem. När det är rast kan man roa sig lite med lite yxkastning. Jag har alltid gillat att skapa och fixa och kasta yxa är roligt. Från början har jag kastat mycket pil. Och pil på en piltavla som alla vet, så det är roligt, men kasta kniv och kasta yxa är lite ännu roligare. Då har jag skurit, svetsat ihop ett spett som man hugger i betong med en hultaforsyxa. Och sen har jag skurit ut de här delarna. Och sen ska den poleras så den blir riktigt blank och fin. Jag tar fram lite av mina projekt. Mina yxprojekt som jag håller på att bygga. Och vissa är färdiga och vissa är bara halvvägs. Jag kan väl börja med att jag samlar på mig lite rostiga gamla yxor. Och sen så gör jag om dem till lite coolare vikingamodeller och tomahawk och lite vad jag känner för att göra av dem. Jag har gjort någon dubbelhuvad yxa. Och de enklaste modellerna som jag har gjort är ju bara vanliga gjorda i plåt som jag bara skurit ut. Men de är väldigt bra att kasta. Som de här dubbelhuvade till exempel. De sätter sig på alla håll. Där är spets där i skaftet och hur man än kastar. Lite grann som en kaststjärna. Vilket jag också har gjort några stycken. Här är en vanlig sån traditionell kastyxa. Här är en lite annorlunda variant. Den är väldigt bra att kasta också. Men man får akta så man inte skär upp fingrarna på den här. Här är lite yxor som jag brukar typ så samla på mig. Rostiga gamla yxor, helt slöa. Detta var min första yxa jag gjorde. Nu har den inte blivit polerad på ett tag, men annars var den väldigt fin. Så den ska behöva poleras upp, men det var av en sån här gammal rostig yxa har jag gjort den här vikingayxan typ. Yxorna är lite åtgångna, så fick jag en liten lust att börja polera upp och slipa till någon av de här. Så vi kan väl gå ut i min verkstad och ta med någon av de här. Så vi kan kasta några yxor sen också. Det sista tar man egentligen med en brynsten för hand alltså. För att få den här sista skärpan. För att där bildas något som kallas, man kallar det för skägg. Längst ute på äggen när man slipar det på en maskin så här. Det är att det blir ett tunt metalllager liksom längst ute som annars knäcks. Så det tar man det sista. Och som ni ser här så slipar jag från yxan. Men den sista biten tog jag tvärtom emot yxbladet. För då fick jag också bort det här skägget eftersom vi vill komma ut och kasta yxa så fort vi har slipat färdigt de här bara. Det jag har lärt mig när jag kastar med de här med träskaft som jag är lite rädd om, det är att inte kasta mer än en yxa i taget, för annars sätter man de andra yxorna i skaftet också.
här dubbeläggade som har till och med en spets där bak. Det är svårt att misslyckas. Där kan man nästan stå på vilket avstånd som helst. Men har man bara en yxa med en ägg, så när den snurrar så får man liksom hitta var den träffar. Den ska, yxa ska ju helst sätta sig, inte så som man tror, men så. Lite snett så. Vill du ta lite längre bort? Sätta sig var gång, men de här som jag själv har hittat på, de sätter sig ofta. Ja. Detta är vad jag gör lite efter jobbet. Till början med så bygger jag om hela den här ovanvåningen så familjen ska få nya sovrum. Men lite i pauserna så har jag börjat kasta lite kniv som är lite nytt för mig. Det har jag bara hållit på med några veckor. Jag har ju som sagt bara hållit på med yxor innan. Men nu har jag blivit intresserad och börjat lära mig kasta lite kniv också. Detta är ju en del av de köpta knivar och yxor som jag har köpt så att säga. Som jag inte har tillverkat utan... Detta är också en variant som har spetsar på alla håll, som ni ser. Den är ju köpt såklart, den har inte gjort. Detta är de här Expendables-knivarna från filmen Expendables, för ni har sett den. Det är en sån här bush knife från Condor. Jag gillar den kniven. Det är bra balans och tyngd i den, men den är väl egentligen inte en kastkniv, men jag tycker den är rätt så skön som kastkniv. Sen nästa jag vill visa, det är min favorit. Det är en Bowie-kniv. Inte heller avsedd för att kasta med, men den är... Det är bra tyngd i den. Sätter sig fint när man slänger med den. Sagt. Den är väldigt tung som flyttar hela tavlan. Jag blev ju först intresserad av pilbågar för ett år sedan ungefär. Vi var på en vikingamarknad och då köpte vi den här. Det heter Recurve pilbåge. Den ska vara lika stark som en longbow, fast de här kurvorna gör att den blir... Behöver inte vara så lång som en långbåg, men den är ändå lika stark. Den är på 40 pund. Man mäter dragkraften i pund tydligen. Något som är bra att ha på sig är armskydd. För när strängen slår i armen så gör det väldigt ont. Jag har ett fingerskydd för att det sliter rätt bra på fingrarna med en sån här hård sträng när man drar bak dem och släpper. Så bra. Sen har jag fått sätta lite extra frigolit och kartong och allt möjligt här bak. För nästa pilbåge jag ska visa är väldigt stark. Och den går rakt igenom, alltså tre sådana här isoleringsbalar plus handtagna utan problem. Detta är en compound pilbåge. Och det är en riktig jaktpilbåge. Här har jag alltså en
avtryckare till också. Här har man alltså ett fiberoptiksikte som man kan kika och titta igenom. Den heter Quick Release avtryckaren. Och det är viktigt att man håller bakom avtryckaren när man drar fram sin pilbåge. Som sagt, som ni ser på denna pilen här, den har ju gått långt rakt igenom frigolit, kartong och in i isolering och allting här bak. De är väldigt kraftiga. Det var det.